Hej allesammans och välkomna tillbaka till en liten kalenderöppning. Idag ska vi öppna Feel Uniques adventskalender. Och jag säger bara, oh my god, vad den här är vacker. Har ni sett något vackrare? Jag tror fan inte det. Jag har väldigt höga förväntningar på den här kalendern. Jag ska se här bara om jag kan ställa upp den. För att det här var min favorit förra året. Det här var min solklara faktiskt favorit förra året. Och jag har därför väldigt, väldigt höga förväntningar. Feel Unique är en brittisk sida som skickat till Sverige. Det är ingen tull och sådär ju, eftersom än så länge så är fortfarande England med i EU. Jag beställde den här för över en månad sedan på pre-sale. Den skickades den 15, eller 17 blev det, jag tror att den blev lite sen. Den skulle skickas den 15 och idag är det den 24. Och den har precis kommit fram, eller den kom fram faktiskt igår, men jag kunde inte hämta ut den för att jag var på jobbet. Så, den här ska vi alltså öppna upp. Innan vi kör igång så vill jag bara säga det, tack så mycket för att du är här. Jag hoppas att du redan prenumererat mig, men annars så gör gärna det. Snart är vi 20 000 personer på kanalen, det känns så himla himla roligt. Jag öppnar en massa skönhetsadventskalendrar och jag gör massa skönhetsvideo året om, så att jag hoppas att ni är taggade på att vara med på min lilla resa. Men nu, idag ska vi göra den här. Jag tävlar också ut en massa kalendrar. Body Shop, Revolution, Bioterm och så vidare. Kolla på de videorna här nere. Jag länkar spellistan så kan ni komma till tävlingarna där. Men nu kör vi igång. Jag vill inte vänta längre. Alltså den här, oj. Den här är så jävla fin. Oh my god. Alltså den var, men gud. Den var fin förra året också. Absolut. Men den här är ju bara, jag undrar om jag kan ställa den så här lite. Ser ni fortfarande då? Ja. Men den här är ju den finaste kalendern som jag öppnat i år. Gud vad fin den är. Men vi kör igång. Jag kommer nog, oh, jag kunde få ut den utan min lilla, mitt lilla verktyg. I'm excited. Det är små kartonger, det gillar jag också, vet ni. I första lilla, åh, oh, det är någonting som sparkas. I'm so excited. I den första luckan så är det från märket Incredible och det är deras Red Hot Ready Glitter Gasm. Och ser ni här? Tänk dig det här läppstiftet som jag har på nu och så bara lägger man på det här. Oh lord! Vad fint, den här ska jag definitivt ta med någon liten jultutorial senare i år alltså. Oh! Den här kalendern förresten kostar, gud, jag kommer inte ihåg det bara för det. Jag länkar den här nere, det är en reklamlänk. Använd den om ni handlar kalendern, för det finns en stor chans att den här kommer ni vilja handla. Men i alla fall, använd gärna det. Det är en reklamlänk, så jag tjänar lite pengar och kan då börja beta av mitt stora, inte skuldberg, men alla pengar som jag har lagt på adventskalender. Så använd gärna mina länkar. Nu kör vi lucka nummer 2. Ooh! Okej, jag har fått en sån här i en annan kalender och jag vet att det är många som brukar prata om det här. Det här är fortfarande en Brazilian Bum Bum Cream från Sol de Janeiro. Jag kan inte uttala det. Jag fick en sån här, jag tror faktiskt att det var den här kalendern förra året. Om jag inte missminner mig nu. Jag har bara testat en sån här liten burk, jag tyckte om den, den doftar väldigt gott. Men Body Battery från Body Shop är mina favoriter, jag tycker att de är bättre. Jag tycker inte att den här återfuktar mer än ett Body Battery gör. Och den är ganska mycket dyrare. Så jättekul, men den kommer jag nog att ge bort till någon som kanske vill testa den som inte har testat den än. Jag ger ju just nu bort jättemycket saker, framförallt via min Instagram story, där jag väljer så här, eller också här på YouTube, där jag väljer ut några av de människorna som är mest aktiva på min YouTube-kanal och min Instagram och bara skickar lite random produkter i veckorna, bara för att jag har alldeles för mycket saker, speciellt efter adventskalendrarna, och det är kul om ni också fått en del av det. Så var aktiva, så finns det en chans att jag skickar ett PM, slide in your DMs. Var det där tre verkligen? Nej. Det där måste ha varit två. Det här var tre. Det börjar bra det här. Oh! I nästa så är det ett par fransar. Och det är från märket Ardell. Som gör jättefina fransar. Det är 603 Black. Och de är typ lite så här tapered i mitten. Väldigt fint när man gör heelwise. Så att det blir liksom som den illusionen. Gud vad härligt. Det är också ett duo lash glue i här. Sen när har Ardell börjat med duo och inte sina eget lin? Skoj! I love me some lashes. Lucka nummer 4. Jag har inte sett några spoilers på den här, jag beställde den direkt när den gick upp på pre-sale. Så jag har ingen aning om vad som finns här i. Nästa är någonting från First Aid Beauty. Och det är deras Ultra Repair Cream Intense Hydration for Dry Parched Skin. Och det här är en full size.
Och jag tror att det här är, jag har pratat om det här tidigare, jag gillar verkligen First Aid Beauty, men de använder väldigt mycket kokos i sina grejer, alltså kokosolja, kokosmör, och min hud i ansiktet fixar inte riktigt det. Men den här verkar inte ha det, den verkar ha mer squalene, parky butter, glycerin, jag vet inte vad stearic acid är för något. Den där kanske jag sparar, för att jag har ju verkligen en torr hudtyp. Och nu när hösten kommer så är jag så torr. Idag känner jag mig inte stram för första gången på länge, för jag gjorde världens längsta hudvårdsrutin igår kväll. Really hot. Nu är det lucka nummer 5. Alltså gud vad de här kartongerna är fina. Oh lord. I den här, de här gillar inte jag. Det här är Deep Sleep Pillow Spray ifrån This Works. Det har vi fått i några andra också. Men jag kan inte gilla allting, så är det ju. Jag bara hoppar de luckorna som jag blir irriterad på. Lucka nummer 6. Oh! Ifrån märket Ren, eller Ren, så är det en Ready Steady Glow Daily AHA Tonic. Och det här är alltså en glow tonic, typ lite likt Pixi eller sådär, som jag verkligen, verkligen tycker om. Om ni undrar vad som låter, så är det min hund förresten, sorry. Och tror inte att jag testat just den här, jag testat lite från Ren. Jag vet att det är väldigt många som tycker om det märket. Men den här ska jag nog absolut testa, för att jag gillar verkligen såna här glow tonics med lite exfoliering och så. Snäll exfoliering. Jag vet inte vad det där var för lucka. Kan det ha varit nummer 6? Ja, men det kan det nog ha varit. Då ligger nummer 7 här borta. Gud vad fint det blir när de bara, wow. Harley sitter i fönstret och tittar på fåglar utanför, så hoppar han mellan fåtöljen och soffan, beroende på hur nära fåglarna är. Very cute. I lucka nummer 7. Så är det ifrån Inika, deras Loose Mineral Blush i Blooming Nude. Och det här har jag redan, och det här är faktiskt en av mina absoluta favoritblush of all time. Det är en sån här väldigt neutral, lite varm blush som funkar på i stort sett alla upp till en ganska mörk hudton. Fruktansvärt fin, jättelätt att arbeta med, även om det är ett löst puder, var inte rädda för det. Super super fin. Men någon av er kommer få den då så småningom, eftersom jag redan har den. Åtta, en enkel åtta. Det tycker ni är verkligen kul när jag säger. Och så när jag inte säger det i en video så blir ni verkligen upprörda. I lucka nummer 8 så är det från märket Nux, som gör mitt absoluta favoritläppbalsam. Det här är Ultra Comforting Face Balm for Dry and Sensitive Skin. Det känns som att den här var väldigt for dry and sensitive skin kalender, och det är ju mitt liv. Kul! Ganska schysst storlek, 15 ml i en halv storlek, det gillar jag. Ska det vara ett deluxe prov så kan det i alla fall vara ett ordentligt deluxe prov. Lucka nummer 9. Shiseido. Ifrån... Oh! Okej! Det här är alltså Shiseidos Power Infusing Concentrate, 10 ml. Alltså 50 ml av den här, oh lord vilken söt flaska. 50 ml av den här kostar över 1000 spänn. Ganska mycket över 1000 spänn tror jag. 1500 kanske. Är det ens 50 ml? Det kan ju inte vara 30 ml som kostar så mycket. Den är i alla fall insanely dyr. Den här ska jag slap on my face. Jag har haft den förut. Jag har faktiskt köpt den för det där dyra prislappen för länge sedan. Ångrar inget, men jag skulle kanske inte göra det igen. Men den här ska jag absolut testa igen. Nu kliar det i mitt armbäck. Jag har hårstrån överallt. Det är så att ha en hårig hund. Lucka nummer 10. Jag gillar, de har inget sån där konfetti. I love it. Oh, älskar när vi får hårprodukter. Det här är Living Proof Nourishing Styling Cream. Det här är alltså en styling cream på 30 ml. Som man har i håret då. Apply generously to clean damp hair from roots to ends. Comb through, style as usual. Åh, gud. Jag vill känna hur det luktar. I'mma try that. Nu tvättade jag håret igår, så det blir väl om några dagar. But I'mma try that. Lucka nummer 11 är det från Emma Hardy, deras Moringa Cleansing Balm. Många älskar den här cleansing balmen. Jag älskar cleansing balms. Det är något av det bästa hudvårdsprodukten, och det har verkligen ändrat min hud och hur man tar bort smink. Det är ingen hemlighet att The Body Shops kamomillsmör är mitt absoluta favorit. Men jag gillade inte det här. Jag vet att det är jättemånga som bara, vad säger du? Men jag gjorde inte det.
Nej, jag gillade inte den alls faktiskt. Så den här kommer jag att ge bort. Yves Looms, som är i samma prisklass som den här, är bättre. För det här är ingen billig produkt. Men jag gillade inte riktigt den. Man kan inte gilla allting, man har så himla olika preferenser. Men jag betalar mycket hellre Yves Loom-prislappen för ett så bra cleansing balm. Lucka nummer 12. Än så länge har det varit en okej kalender tycker jag. Men allting kan ändras. Här är en full size NYX Professional Makeup Soft Matte Metallic Lip Cream i färgen Keynes. Men vad? Han skäller på fåglar nu. Hallå? Skäll inte på fåglar. Mamma har öppnat kalendern här. Väldigt, väldigt fin färg i alla fall. I really like. Min kamera dog lite grann, men jag var på lucka nummer 13. Och det är... Oj, nu slänger jag kartongen på min hund. Philip Kingsleys Moisture Balancing Conditioner. Och det är för medium textured wavy hair och chemically processed fine textured hair. Så det här är alltså ett balsam. Jag har fått en del saker från Philip Kingsley tidigare. Det är ett ganska dyrt, ganska fint hårvårdsmärke. Men bara ett balsam, förstår ni? Även om det är en schysst storlek så... Jag vill ju gärna testa kanske en hel serie ihop och så. Men schysst storlek ändå. Och som sagt, jag tror att det är ett bra balsam. Sen hittade jag kartong nummer 14 precis för att jag trodde att vi var på kartong nummer 14, men vi var på nummer 13. Och i den så är det en EOS. Det här är en EOS Vanilla Mint. Vi har också fått några EOS i några olika, både boxar och kalendrar och så på senaste. Men det är väl alltid bra, det här är ju en årstid som alltså, ja, men det är nice liksom med lite lip balms. Lucka nummer 15 håller jättesur nu för att han inte fick sitta och fortsätta skälla på fåglarna i fönstret. Men jag sa liksom att det funkar liksom inte. Jag spelar in här. Lucka nummer 15 är från Eucerin faktiskt. Hyaluron filler. Jag visste inte att Eucerin såldes på Filunik. Men det här är alltså en kräm, den är plomberad så jag ska inte visa er. Hyaluron filler, det är alltså en väldigt återfuktande dagkräm som jag vet är väldigt väldigt populär. Jag har tänkt någon gång att det skulle göra en sån här hits and shit typ, alltså se vad som är bra från märket, men vi får se i framtiden. Lucka nummer 16. Nu har han smygit upp i fönstret igen. Det här är från märket Barry M, som är ett billigt brittiskt märke. Glitter Bomb Glitter Eyeshadow. Oh my lord, I'm gonna need that on my eye. Den här var verkligen jättefin. Bling bling är färgen. Bling bling! Lucka nummer 17! Nej men gud. The fuck liksom. Här är en liten borste. Angel, Tangle Angel Baby. Det är alltså en typ en Tangle teaser fast ett annat märke då. Nu ska vi se här. Fast ett annat märke då. En liten borste så här. Och sen så är det så att du kan sätta den på... på din nyckelring. Men alltså jag vill inte ha en borste på min nyckelring. Men däremot så kan jag tänka mig att lägga den i handväskan. Men nu ska vi se 18. I nummer 18 så är det Rituals, min favoritdoft. Rituals av blablabla, alltså den röda serien. Och det är deras Balancing Body Cream. Jag pratade precis på min Instagram story igår att jag faktiskt har tyckt om de här body creamsen ganska mycket. För jag har fått några i kalendrarna nu och använt några, testat några, och jag tycker verkligen om den här. Och det här är min favoritdoft. Så jag gnäller absolut inte över det. Åh, oh, jävlar vad gott den luktar. Jag älskar ju att smörja kroppen. Oh lord. Så bra. Så himla kul. Många älskar Rituals också. 19 tar vi då. I lucka nummer 19 så är det en Bad Gal Bag Mascara ifrån Benefit. Det var ju ganska schysst. Den tror jag är många som är sugna på att testa. Jag använder typ inte mascara, eller bryr mig typ inte om mascara som alltid har lösögonfransar. Men roligt, för jag tror att många uppskattar en bra mascara. Och den har ju sånt som satan alltså. Lucka nummer 20. Oj, ifrån Filorga så är det deras Miso Mask. Och det här var ju en schysst, alltså en schysst storlek. Det här är deras Smoothing Radiance Mask. Och den här är jättepoppis, verkligen. Så det här var ju roligt att få. Filorga är också jättedyrt. Det märks att det är mycket dyra märken på Filunik. För vi har fått några riktigt dyra gripar. Och Filorga är ju verkligen en av dem. 21. Nude by Nature. Har vi fått ett puder? Aldrig hört talas om. Det här är Nude by Nature
från Australien. Är det ett löspuder eller? Translucent loose finishing powder. Oh lord, vad sött. Herregud. Det här kommer ändå räcka en länge alltså. Det är 1,5 gram här i, men alltså du vet inte, det håller länge. Gud vad roligt, aldrig har talat om det här märket ens. Nude by Nature, translucent loose finishing powder. Den där måste jag testa. Aldrig sett någon gång. 22. Är det en olja tror jag. Från Aveda. Det är en beautifying composition oil. Det är alltså en aromatic oil for body, bath and scalp. Ska se här. Mm. Luktar jättegott. Jag har ju inget bad, men man kunde ha den i skalpen. Jag får googla lite på den och se vad tanken är att man ska använda dem till. Nu ringer någon på min dator. Sorry about that. Sedan är det lucka nummer 23. Den här videon är all over the place. I lucka nummer... Oj! I lucka nummer 23 så är det från märket Pericone MD. Deras Cold Plasma Plus Advanced Serum Concentrate. Men varför har man ett serum i en burk? Det känns lite osmidigt. Men det är alltså ett serum helt enkelt. Och det här är inte ett billigt märke. Så väldigt, väldigt spännande. Och i... Oh, det är någonting stort här i. I den sista luckan så är... Nej! Oj! Tjockt! I den sista luckan så är det Huda Beauty Topaz Obsessions. Det är alltså en palett ifrån Huda Beauty. Oh lord. Mm. Tur att jag precis har tagit bort min ban på Huda Beauty. Men okej. Åh, vad glad jag blev! Den där paletten tror jag många kommer tycka om. Alla älskar de här minipaletterna. Jag gillar ju mina teknik, ni vet, som är verkligen dupe, total dupes för de här. Men de här ni, nu ska vi se hur man kan få på lilla skyddsplasten. Okej, Feel Unique. En av de bästa kartongerna i år. Utan någon som helst tvekan. Några riktigt bra produkter. Men lite besviken ändå. Det måste jag ändå säga. Den var bättre förra året. Det är en bra kalender. Ni skulle inte bli missnöjd med den här kalendern heller. Men det är paletten verkligen bra. Mascaran där. Pudret är jag riktigt taggad på. Masken ifrån Filorga. Det här är många, många hundra lappar alltså. Shiseido serumet. Blushet ifrån Innika är ju en av mina favoriter. Tror jättemånga skulle jag testa Bam Bam creamen. De här två glittergrejerna kommer ju bli perfekt nu i jultider. Full size Nyx, full size First Aid Beauty. Fransarna tror jag många kommer tycka är kul. Alltså överlag så, en väldigt väldigt bra kalender. Sen är det en del saker som typ irriterar mig lite. Som jag sa då, balsamet, jag vill inte testa bara balsam. Den här lilla lilla hårborsten, alltså det här är ju nästan inte ens en borste liksom. Och så, EOS-et kommer ju folk tycka om så. Så att överlag en väldigt bra kalender, den är inte heller jättedyr. Så därför så tycker jag att det här är en bra kalender. Jag kan absolut rekommendera den. Men nu finns det så jävla många bra kalendrar så att det är svårt att matcha. Men om ni bestämmer er för att handla, glöm inte bort att använda min reklamlänk nere. Det hjälper mig supermycket. Nu ska jag gå och redigera på en gång så att ni får den. Och jag ska åka till jobbet. Ha en fantastisk dag, vi syns i nästa video. Och glöm inte bort att prenumerera. Hejdå!